transpersoner är inte födda i fel kropp. De är födda i fel samhälle som inte fattar att kön inte har någonting med kropp att göra. Och det är såhär, den logiken som jag försöker säga. Saknar du den här? Ja, tack. Jag hade precis tänkt att lägga mig. Förlåt. Okej, okay. Sov gott då. Godnatt, mamma. Självklart har du tystnadsplikt. Tack så mycket. Hej då. Det känns märkligt att tänka att jag ska börja ha BH och såna grejer. Inte för att det är något fel på det. Jag bara tror att jag är kille liksom. Att jag vill typ leva som det. Det finns många som känner som du, Alex. Vad bra att du berättar om det. Jag vet inte vad jag ska göra liksom. Det är en bra början att du har kommit hit. Vi kan tillsammans komma fram till vad vi kan hjälpa dig med. Många som känner som du vill gärna träffa andra som känner likadant. Skulle du vilja göra det? Ja. Kanske det. Då kan jag tipsa om RFSL Ungdom som brukar ha grupper. Och du får gärna fortsätta att komma hit flera gånger och prata om hur du känner. Skulle du vilja det? Ja. Kan jag ta med min mamma hit också nästa gång? Självklart. Ni är välkomna hit tillsammans. Så tänkte jag och Kjelle... Alex, är du hemma?